Sjöstedt. Och här, Jakobsen. Åh, vilket skott! Falkenberg rivstartar i matchen. 2-0, Alexander Jakobsen. Åh, vilken träff, Pelle! Ja, det kommer femman löpande, så han får den i ett fritt läge i första läget. Men Ahmed kommer strax bakom och borde kunna bli lite stressad i den situationen, men får på en kanonträff. Tar emot den med sulan, går på skott direkt. Han har ett bra tillslag, har en bra känsla, en bra fot. Och här får han visa det.